Alltså borde jag vittu, alltså hur snabbt växer ett ögonbryn tillbaks? Nu tar det länge, det tar nog länge. Jo men vi ska fan vinna det här. Ja, okej. Okay. Inte lossar ju allt när man drivar va? Jo, det är så tjockt det där. Lossar allt. Men jag vittu måste göra det! Nette har ju en keikka imorgon. Hon har keikka imorgon, hon ska stå på en scen och uppträda. Tyre kommer ta sjukt, lägg inte på ögonfransen sen. Ai saku, tyre kommer ta sjukt. Jag håller med. Men så! Okej, vi måste fortsätta. Nej, jag vet inte. Fiffi vittu, he 100 poäng per lagmedlem!